Hemmahästen i årets olympiatrav heter Nahar och tränas av Robert Berg. Men tjejen som sköter om Nahar, hon heter Ann-Kristin Rasmussen och kommer från Bergen i Norge. Hur kom dina vägar till Åby och Sverige då? Nej, man har ju kollat trav hela livet och jag jobbade hos Frode Hamrin när jag började här. Och jag har ju sett att Robert har varit jättebra, så väl att utvecklas och flytta till Sverige. Hur är det att jobba som hästskötare? Nej, det är roligt. Det blir mycket arbete, men det är jätteroligt. Vad är den roligaste delen? Nej, det är roligt att hålla på med hästarna och se att de utvecklas och får goda resultat. Hur länge har du skött om Nahar? Sen början på december när han kom hem från Frankrike. Och vad tänkte du när du fick en lapp eller att de sa till dig i fikarummet att nu ska du sköta Nahar? Nej, jag har varit såklart jättelycklig. Det är jättekul att få plats. Hur är Nahar som individ? Nej, han är jättesnäll och trevlig. Han bara gör som han ska. Hur är läget inför det som komma ska då? Är du nervös? Är hästen nervös? Hur är spänningen? Nej, hästen han har tränat bra hela veckan och allt känns bra. Det kommer ju bli lite nervöst nu, men det ska vi klara. Var du överraskad att han var så bra senast i Umåkerna? Nej, han har tränat jättebra inför starten, så det kändes ju bra. Så det känns lika bra nu, så vi får hoppas på en topprestation. Innan har han haft lite problem att resa, så är det nu en kort resa. Är det någonting som gynnar honom att det är hemmaplan? Ja, vi får se. Han har väl inte gjort så jättebra lopp på Åby innan, men vi får prova att ändra på statistiken idag. Vad kommer han för puls när loppet går? Den kommer nog vara rätt hög. Lycka till! Tack så mycket!